Ja, vi sitter här med Felix Rasmusson som har gjort Sound of Silence. Vad kul att ha dig här. Jag har några frågor till dig. Ja. Berätta lite om din film. Vad grundar sig idén till filmen? Själva grundidén kommer ifrån, se om ni kanske är i det här, att det handlar om, du vet när man får sån här, när man ska gå och lägga sig på natten och så börjar man tänka, du vet, så här typ, åh fast jag minns en gång när jag var 9 år gammal, när jag gjorde det, och när jag sa det, åh varför sa jag det, ah fy fan vad dum i huvudet jag är, varför sa jag det, åh, och han minns mig säkert nu alltså, åh fy fasen, men ingen kommer ihåg ett skit av det. Och så bara så börjar man tänka mer och mer på det. Till slut kan man inte somna för att man är så djupt inne i det liksom. Och det är typ så filmen utspelar sig liksom. Mm. Har du gjort någon film förut? Ja, massor. Så här liksom, jag anser att alla grejer, det ni gör nu är en film basically. Mm. Jag anser att allting är film egentligen. Har du någon utbildning inom filmskapandet? Ja, jag gick estetmedia på gymnasiet och nu så går jag film- och tv-produktion på Högskolan Dalarna i Falun. Jag börjar 1:an nu. Vad är du mest nöjd med just din film? I min film? Skådespelaren Jakob Paulsson. Jakob med C och P-O-L-S-S-O-N. Paulsson, fy fan vad han är bra alltså. Riktigt jävla grym. Jag gick också teater faktiskt i Kalmar där jag kommer ifrån. Riktigt jäkla bra alltså. Tyvärr kunde inte han vara här. Men för han gör lumpen just nu. Men ja, han är fan skit. Shout out Jakob. Alltså. Ja, verkligen. Vad är budskapet med din film? Relatering och lite mer så här liksom för folk som kanske inte riktigt vet vad det är för någonting. Men även att folk ska liksom så här, inte känna sig riktigt så här att man kanske är själv om det. För det är fruktansvärt vanligt. Ni liksom så här, jag vill bara säga tankar på kvällen. Och ni bara, Så typ det. Ja. Vad har du för tips till unga filmskapare idag? Om man ska börja eller... Bit ihop. Ja. Det är inte så jäkla jobbigt, det är snart, alltså liksom det är så här, alltså det, ja men det är lite jobbigt, men det är lite det du får betala för att det ska bli bra. Alltså ja, det är lite, det är jobbigt, det är jävla slitigt jobb alltså, men det blir bra sen. Mm. Det roliga är ju när man ska visa det liksom. Ja. Super. Yes. Har du något projekt på gång? Eller vad händer nu efter? Vad tror jag? Oh ja. Alltså filmhjärnan går ju hela tiden. Jag har typ 4 anteckningsböcker. Och varje anteckningsbok är en produktion liksom, som jag vill göra. Så till våren nu så ska jag göra en produktion som är baserad på en bok som heter Tärningsspelaren. Efter det sen vintern nästa år så ska jag göra en annan produktion och då har jag pratat med skådespelare om det och de är skittaggade. Jag har även fixat några andra människor och de vill absolut köpa det. Och så har jag en annan produktion i 3:an sen som kommer nog ta hela det året att göra. Som jag bara kommer spela in typ lördag, söndag liksom och sådär. Och sen har jag ett annat projekt som jag vill göra, men det är typ om 10 år. Alltså det är långt bort. Det är långt bort, men jag har det ändå liksom så här byggandes i huvudet typ. Och sen har jag massa kortfilmer i en annan projekt också. Så det är massa sånt. Långsiktiga planer. Ja. Ja, det var allt vi hade. Ja. Tack så jättemycket för att du ville Tack komma in. Tack så jättemycket.